Martin Fransson, berätta, vad är det Wellage har för målsättning med alla ni möter? För mig handlar det om att ge människor verktyg att få balansen i tillvaron mellan det vi kallar prestation, att vara sitt äste, det här edge-delen som vi alla inte ser utav. Att det är lika stor balans med att också komma ner i varv, well-delen, komma ner i källan, hämta kraft. För det jag ser i människors liv, de som jag möter och har arbetat med tusentals genom åren, det är just att de flesta, de vill göra så mycket och vill vara duktiga och vill så mycket och prestera så mycket. Men när man hugger hela tiden ner på tiden som man ger sig själv för att återhämta sig. Och just att träna verktyg på att kunna återhämta sig effektivare. Och hitta den här källan och verkligen fördjupa den så att det går att stretcha sig själv mer och mer. För de är varandras förutsättning. Ja, precis. Men om man då, när man går in i återhämtningsfasen, kommer det upp jobbiga känslor och minnen och så? Är det som kan göra att vi drar oss för det och gärna presterar hårdare? Eller vad ser du hos klienter? Det är givetvis en aspekt av det. Just att vi lever i en kultur där det här att må på topp, att verkligen vara i sitt esse, det vill vi gärna. Men just när vi går in i en djupare läkning, så finns det den möjligheten att i det så kommer också gamla saker upp som inte har blivit bearbetade i kroppen. Så det är det som gör att många avslutar behandlingar eller diet och så vidare. För man når en punkt där andra saker börjar komma upp. Men det härliga är att man klarar av att gå igenom det och använda gåvan i det. Det är då man verkligen kan skörda frukten och må så mycket bättre och ha det som jag kallar då att må bra och vara på topp varaktigt över tid. Och ändå är det inte hårda tag ni använder för att bända fram det här? Nej, jag är kiropraktor och var i verksamheten 96. Och då är det så att jag har en stor verktygslåda. Men senaste decenniet så har jag specialiserat mig mer och mer på teknik. Där man jobbar väldigt, väldigt mjukt. För det är också en obalans som jag ser i vår kultur. Att det har blivit att vi ska prestera mer och ska vi nå resultat. Oberoende det med kropp eller vad det är, så är det hårdare tag. Och det ger resultat, inte det, men det är väldigt maskulint och det är väldigt fokus på att här är problemet, här ligger felet. Istället för att titta på hur skulle det vara om vi riktar in oss och vår uppmärksamhet på det som fungerar bra och jobbar mjukt med det. För det är de områdena som svarar an när vi är mjuka och berövar väldigt mjukt och väldigt specifikt. Och det är det jag har specialiserat mig på då. I österländsk medicin, både indisk och kinesisk, då är ju det väldigt viktigt. Vad har du för styrkor och hur kan vi få fram mer av det? Ja. Men vi är väldigt upptagna med sjukdomar och problem och defekter för det mesta. Betyder det att du liksom ignorerar det när man kommer hit? Eller hur? Oh, nej. Utan jag verkar ju som legitimerad kiropraktor, det är en av mina funktioner. Och då är det just det, kunna göra en noggrann undersökning, göra de tester som behöver göras. Och ställa en korrekt diagnos. Och det liksom är en del av det, att identifiera vad är så att säga, problemet. Men att inte fastna vid det, för att när vi fixerar vår uppmärksamhet och vår energi vid att vi bara är bort ifrån någonting som är fel, då tenderar vi också att attrahera mer utav det. Och det är idrottspsykologi, det finns många olika sammanhang där vi vet att så här fungerar vårt psyke. Så att inte bara lägga fokus över den delen, utan proportionellt sett också lyfta fram vad är styrkorna, vad är det som fungerar bra och vad är precis rätt med det här som synbarligen inte verkar fungera nu i livet, oberoende om det är en stel nacke, en ond axel, att man inte kan sova, vad det än må vara, vad är det man behöver lära sig av det, vilka livsstilsförändringar ger en invitation om att behöva göra och guida människor att ge dem verktyg som gör att de kan göra mer av arbetet själva. Du använder då mycket av en metod från väst faktiskt, med Network Care. Berätta, vad är det för någonting? Network Care, det är en kiropraktor som heter Donald Epstein som sedan tidigt 80-tal har lärt ut det här. Sen har det utvecklats och fortsätter att utvecklas den här tekniken. Där det är ett nätverk, därför att han har nätverkat många olika kiropraktortekniker. Inom kiropraktiken finns det otaliga, det finns hundratals olika tekniksystem, metoder som alla har till syfte att identifiera. Vad är det som förorsakar de här problemen personen har möjligtvis och hur kan vi så effektivt adressera det som möjligt? Och jag kan säga att det som attraherade mig in i den formen av kiropraktik, det var just att man tittade på hur kan man göra så lite intervention, alltså använda så lite kraft som möjligt
och få så stor utdelning som möjligt i kroppen och i nervsystemet och i personens liv. Och de unika fenomen som uppträder just med det här arbetet, som jag inte har sett i någon annan teknik som jag jobbat med dessförinnan, inte därefter heller. För det är så att när vi blir stressade så bygger vi upp mer och mer spänning. Det är de flesta känner till det för mig, att vi blir mer spända. Mm. Och vi vill de flesta av oss på något sätt kunna komma åt det här och släppa på spänningen själva också. Och då är det så att hos alla däggdjur, alla biologiska varelser, så är det att vi släpper på spänningen genom att vi tar djupare andetag. Vi suckar och så kommer vi ner i vår källa och återhämtar oss lite mer. Så genom andningsrytmen förändrar sig så släpper vi på spänning. Och det andra fenomenet är att djur som har varit med om stressade saker, människor som har stressade saker, bör spontant vilja sträcka och röra på sig och komma åt den där spänningen och skaka av sig den där spänningen och släppa på den. Men de fenomenen ser vi hos de flesta människor, så att säga, särskilt de som utvecklar spänningar och stressproblematik, så är det som att det där, de där reflexerna, de där systemen har stängs av eller skolats bort utav kulturen. Vi är mer nordiska och kontrollerade och håller koll på kroppen. Så vi väcker de här systemen igen, de här reflexerna, de här inneboende självreglerande systemen, så människan kan känna att de själva har kraften att hantera de motgångar och att vi kan kultivera och utveckla det här mer och mer. Och det är det som attraherar mig, när kroppen spontant börjar röra på sig. Jag själv kan hitta spänning och justera det. För vi har mycket självläkningsfunktion i kroppen. Ja. Om vi låter det ske. Och ja. Är du en sån som liksom bara petar igång den där självläkningen? Det är så jag ser det. Alltså det, man kan ha olika infallsvinklar och sätt att se på det här. Men just att det är mer det, istället för att se på att jag är en terapeut som behandlar någonting som är fel, så är det snarare att titta på att jag tränar människan genom att stimulera de områdena som fungerar bra och när och göder de områdena, så att personen själv kan börja självreglera sig och därmed också självläkningen kommer igång där. Så man rör sig från den här stressfysiologin till tillväxtfysiologi. Du talar om självmedvetenhet i kroppen. Hur menar du då? Det är som så att det mesta som sker i våra kroppar, det sker ju reflexmässigt helt utav sig själv. 99% av det som sker i våra kroppar sker utan att vi är så att säga medvetet involverade i det. Och så ska det vara. Men det är ju så att någonting har ju stannat upp i den här processen, om vi går omkring och har ont, spänningar, stelhet, stressymptom som varar över lång tid. Det kan ju ont någon dag, men om det fortsätter och fortsätter så har ju någonting upphört i den här processen. Någonting har stannat av. Möjligtvis på grund av att livet ger oss mer och mer utmaningar, så det blir inte tid för att ta hand om det. Mm. Så det vi tränar upp med det här sättet att arbeta, det är att vi får bättre kontakt igen med våran kropp och kan bättre hitta in i de här områdena, så att säga, som har blivit avstängda, där spänningen så har blivit inkapslad. Vi kan inte ens hitta det längre, eller hitta det området och röra på det området, för vi har hållit den här spänningen så länge. För att när det väl hände att vi skapade den här spänningen, så var det väldigt smart. Men sen så bjöd livet på ännu fler saker, och så blev det inte tid att ta hand om det, så sitter den där kvar. Och så har åren gått, och sen har vi nästan glömt av, eller vi kan inte hitta det på annat sätt än att det gör ont. Men att hjälpa hjärnan att igen hitta det där området och självreglera det. Och det krävs ju en självmedvetenhet i vår kroppsmedvetenhet. Att vi verkligen känner och hittar och upptäcker de där områdena. Vi har ju en väldig tendens att välja något smärtstillande eller på olika sätt bedövande eller antiinflammatoriskt, eller försöka kurera det här kemiskt. Vad händer då? Det är jätteeffektivt. Annars skulle vi inte använda det. För de flesta saker så är det effektivt. Därför att vi kemiskt så släcker vi ner elden. Men det är ju så att smärta, stelhet, svullnad och att det blir rött, det är ju olika inflammationstecken. Och det, oftast finns det ju en, vår utgångspunkt i kiropraktik och min utgångspunkt är att kroppen har en inneboende intelligens. Vi får inte en inflammation utav bara så där. Det finns en anledning till det. Och när vi dövar ner den här inflammationen, tar ner svullnaden genom olika preparat, så gör vi det de facto.
Men det är inte med nödvändighet att det gör att kroppen läker vad det ens som händer. För om jag nu under den här stunden börjar sitta så här och väldigt lätt gnugga på min hand, så är inte det så farligt. Men om jag fortsätter med det här under några minuter, några timmar, så kommer det sakta men säkert bli rött här. Det kommer svullna. Det kommer börja göra ont. Lite skavsår sådär. Lite skavsår är det vi kallar det. Och slutar jag med det, så ska det läkas inom 72 timmar, så ska det vara färdigläkt om jag inte liksom har totalt briserat det. Om jag nu tar något smärtstillande eller något antiinflammatoriskt, så gör ju det att den här svullnaden går ner, smärtan går ner, men jag har inte tagit bort fingret som gnuggar. Som oftast, inte alltid, men som oftast är ju det att de flesta smärtprocesser, inflammationsprocesser, så är det någonting som har med, särskilt med muskler och leder att göra. Kommer tillbaka, därför att det här fortgår. Och det är det min uppgift är, att hjälpa människan att hitta, så att säga, vad är det som skapar skoskavet? Och ta bort det där. Och ofta handlar det om att lära om saker och ting, hur kroppen rör på sig, hur den håller sig själv. Så blir mer närvarande till kroppens signaler i ett tidigare skede. Så till sist, är ditt mål då att bli av med patienter? De ska klara sig själva? På ett sätt är det så, ja. Att de ska vara självgående. Så det är helt rätt. Jag vill att mina patienter är snarare här då, och inte patienten. De är medlemmar och kommer hit och tränar upp sin förmåga. Precis som man kan gå och träna på ett gym för att man vill uppnå någonting. Men det härliga i det här sättet att arbeta som jag verkligen gillar, det är att det finns olika nivåer som vi kan stödja människor att få assistans vidare i livet. Så det finns, så att säga, om målet är för en person att jag vill inte ha ont längre. Då är det liksom den första nivån som vi kan jobba med en person, att de blir smärtfria och att den där smärtan inte återkommer, för att det där har skiftat. Men sen har vi en nästa fas där vi jobbar med människor mer förebyggande rehabilitering. Titta på vad mer är möjligt då. Vilka saker är det som ytterligare kan förbättras i kroppen? Och sen i nästa fas kan vi än mer jobba på det. Så det finns ett system inom Network Care där det finns egentligen ingen slut på den progression hur vi kan stötta människor. Vi kan alltid utvecklas till en ny nivå, en ny dimension. Ja, och det är den frågan som hela tiden, vad mer är möjligt? Hur kan det bli ännu bättre än så här? Oberoende var man är på den här trappstegen. Har du fått många patienter att jubla? Ja. Ja, och det är ju också en helg. Jag brukar säga så här, att när man kommer till mig så får man fylla i en hälsoprofil, en stressprofil. Och en av frågorna är att skatta sig själv på en skala från 0 till 10. Där 10 är när man liksom jubilerar, man mår på topp. Man mår bra, presterar på topp. Fysiskt, den basala fysiska intelligensen. Emotionella intelligensen, att man känner som att emotionellt så fungerar mitt liv på topp. Mentalt fungerar på topp. Psykosocialt, min miljö, min relation med mina nära och kära fungerar. Och vad jag känner att jag bidrar till världen och gör för skillnad i världen. Så man skattar sig på det, och då kan vi ha alla olika, det är ju olika vad man sätter ribban där. Men att stötta människor, det är väldigt få som tycker att de har 10 topp på alla de här områdena. Och jag kan säga att om jag någon gång haft det då och då, så sätter jag alltid ribban högre. För jag vet så mycket mer möjligt. Jag har rollmodeller på människor som inom alla de här områdena presterar så mycket mer än vad jag har gjort hittills. Så det finns alltid mer som är möjligt. För vi har de här basala, primära behoven. Det är att vi vill slippa ha ont, och vi vill liksom ha mat och syre. De här basala sakerna. Men sen har vi sekundära behov. Jag skulle säga att det är de i vår kultur som är mest intressant, att vi har den möjligheten. Det är ju vad vi kan göra för någon skillnad i livet. Så att tillgodose människors basala behov. Det är min grundbit, och vad mer kan bidra till därefter. Och det är då människor börjar jubilera, och det är så härligt att jobba med den delen. Tack så mycket. Ja, tack.